Idag ska vi reagera på mina gamla TikToks. Jag har hållit på med YouTube ungefär ett år nu. Men innan jag höll på med YouTube hade jag och några kompisar ett UF-företag i skolan där vi sålde skärmskydd. Och för att marknadsföra de här skärmskydden gjorde vi en del TikToks. Så idag ska vi se vad jag höll på med förut, hur dålig jag var och hur mycket bättre jag har blivit nu. Jag vet inte om jag blivit bättre nu, men jag hoppas det. Okej, så här, nu är vi inne på TikTok här, som ni ser. Det här är mitt konto. 60 000 följare fick jag idag. Let's go. Okej, så som ni ser här är mina senaste videos. Jag gör en del intervjuer nu. Men om vi går upp hit och klickar på gamlaste, säger man det? Äldsta videos. Jag är inte så bra på grammatik, men äldsta videos. Så kan man se här, några av de här är privata. Så vissa av de här kan man inte ens se längre. Som ni ser, om ni ser här låset här. Det betyder att videon är privat, ingen kan se den. Förutom jag, men vi ska ta några videos här och se vad vi höll på med förut. Okej, de här är inte jätteintressanta. Det var typ innan vi gjorde det, typ. Innan vi tog det seriöst, vi filmade bara in lite random grejer. Okej, men vi tar videorna som faktiskt är ute. Så, okej, jag kommer ihåg den här videon. Okej, så det här var någon trend. När man skulle dansa, när man skulle slå varandra och sen skulle man dansa. Okej, den här var kul att spela in. Jag kommer ihåg när vi spelade in den här. Den var faktiskt kul. Okej, kolla på mina skor. Kolla. Jag tyckte de här skorna var snygga. Jag ska vara ärlig, jag tyckte mina skor var snygga. Men jag fick så mycket hat. Alla sa, du har clownskor. Liksom, de är typ för långa. Jag kommer ihåg, jag köpte de här. Jag tyckte de var snygga, men det var bara jag som tyckte de var snygga. Skriv vad ni tycker om mina skor i kommentarerna. Okej, den var bra. Den var inte så farlig. Vi har mycket bättre. Okej, här är inte jag med. Här är inte jag heller med. Här är inte jag heller med. Jag vill ha en video där jag är med. Okej, så här är första videon som gick bra, som jag var med i, tror jag. Dagens tävling. Ni två ska tävla om vem som kan sätta okej, på skärmskyddet. Okej, så vi kör en tävling snabbast här. Men jag har ju redan skärmskyddet. Där vi ska tävla om vem som kan sätta på skärmskyddet snabbast. Så han hade redan ett skärmskydd, så jag tar skärmskyddet. Det här är det sämsta och förstör det. Nu börjar tävlingen. Jag är klar! Och där har vi Vilma. Okej. Inga luftbubblor. 28 grader dold vinkel. Jag tycker det var bra marknadsföring dock. Den fick många visningar. Den fick, tror vi, 100 000 visningar. Grattis Emma! Du har vunnit en resa till Spanien. Woho! Wow! Okej, som ni ser, hon vann faktiskt inte en resa till Spanien. Det är en green screen bakom. Och en grej som många märkte i kommentarerna. Kolla vad folk skriver i kommentarerna. Hon var ju i Italien. Är hon i Paris? Det där är Paris och Paris ligger i Frankrike. Okej, så de flesta verkar fatta att det var ett skämt. Men Eiffeltornet är inte i Spanien, som ni nog vet. Det var bara en lite rolig detalj vi la till. Men den videon gick faktiskt väldigt bra. 116 000 visningar. Och jag tror den här videon har typ 600 000. Jag ska kolla, jag tror den har 600 000 visningar på YouTube. Åh nej, här är den. Okej, den hade inte 600, den har 400 000 visningar. Det är fortfarande väldigt mycket. Okej, nu ska vi ta nästa video här. Det här är nog min absoluta favorit. Den här måste ni se. Om Emma, ni inte sett den här än, alltså, oh my god, den här är för bra. Okej. Okay. Vi prankar vår chef. Hon ska pranka ja, mig. Jag vilken är bra idé. Så ja, ni kommer se. Vad var det? Förstörde ni ett skärmskydd? Nu får ni sparken. Nej, dumme, det var bara en fisk. En fisk. Ja, men skärmskydden är nästan omöjliga att förstöra. Just det, ja. Våra skärmskydd gjorde det bästa härdade glaset som finns. Men kasta inte mer fisk på mitt golv. Kasta inte mer fisk på mitt golv. Och sen slängde vi ut den från skoltaket. Okej, så basically, för att göra den här videon behövde vi gå till ICA och köpa en fisk. Jag tror fisken kostar 200 spänn, så det var en dyr fisk. Och sen slängde vi den på golvet för att göra den här videon. Och sen kastade vi ut den i fönstret. Alltså, den luktade. Den luktade illa. Den här fisken luktade inte gott. Den luktade så mycket fisk. De här tjejerna som var med i videon, alltså de vågar knappt röra den. Men som tur är gjorde de det. Och vi fick videon. Det här är min absoluta favorit. Jag tror den här också har väldigt mycket visningar på YouTube. Vi ska kolla. Okej, 300 000. Det är ändå många. Okej, den här är också bra. Det här är också en väldigt bra video. Bob, du har varit otrogen igen. Saga såg din matsalen. Okej, så Vilma och jag är tillsammans i den här videon. Och jag har varit otrogen igen. Sa hon igen? Jag tror hon sa Bob, du har varit otrogen igen. Så jag har liksom varit otrogen förut också. Jag såg din matsalen. Hon ljuger, jag skulle aldrig varit det. Jag litar inte på dig längre. Ge mig den där. Vem fan är det här? Jag vet att du har varit med henne. Som visar en bild på Kim Kardashian.
Bob, jag gör slut med dig. Nej, det här går inte. Det finns bara ett sätt du kan förhindra det här. Så, för att Vilma inte ska märka så, har vi, så hade vi den perfekta lösningen. Du har varit otrogen igen. Saga såg dig i matsalen. Det är omöjligt. Jag använder perik utifrån med 28 grader dold vinkel. Okej, det här var faktiskt väldigt bra marknadsföring. För om man har den här, vi hade så här skärmskydd som man inte kan se från sidan. Så om man har det på telefon kan ju ingen se att man skulle vara otrogen. Så. Det är sant. Saga var avundsjuk. Du bäst bomb. Hon kommer aldrig veta. Perik UFs skärmskydd skyddar mig från allt. Vänta. Köp ditt nya skärmskydd. Okej, det var faktiskt väldigt bra reklam. Det där är faktiskt, det där är nog min näst mest favorit, kan man säga det. Det var i alla fall en väldigt bra video. Okej, vi ska se här. Okej, det här är också, den här är väldigt bra. Redigeraren gjorde ett sjukt jobb på den här, ni ska se. Tja allihopa, idag ska vi klippa Bob. Vi klippade ju döda. Okej, det går alldeles för snabbt, Okej, den här människan, han ska skjuta mig med en plasmapistol. Och ni kommer se vad som händer. Tja allihopa, idag ska vi klippa Bob. Jag vet inte hur han redigerade det här. Fan, men som det ses är helt omöjligt, jag kan inte klippa han, vad händer? Låt mig se på den där. Häng med mig, mannen. Hur funkar den? Hur gör han det där? Och kolla, man kan böja den. Så, vårt skärmskydd är så bra att det kommer skydda dig mot laserskott. Så, jag vet inte varför någon inte skulle köpa det om man vet att det är fallet. Okej, den här var faktiskt en väldigt bra redigerad video. Nu ska vi se nästa. Jag vill ta de bästa vi hade. Vi hade några bloopers här, de är nog roliga. Men de tog vi bort för... de var lite för roliga. Okej, här är mina videos. De här fick mycket visningar. Vänta, vi går tillbaka till dem. Okej, nästa video. Den här är också bra, jag lovar. Nej, den här ska vi ta. Jag har gått upp i vikt. Min flickvän har lämnat mig. Oh, min mamma God. Har lämnat mig. Och biggest loser ringde mig igår. Det går inte bra för mig. Jag hette Bob. Alltså, jag hade mitt smeknamn var Bob i våra videos. Så om någon säger Bob, det är jag. Okej, så jag är tjock, min flickvän har lämnat mig, mitt liv är jobbigt. Det är Launa, Bob, du behöver bara Periks underbara skärmskydd. Men, nu fick jag Periks skärmskydd, och nu kommer allt ändras! Wow, yeah! Jag har skärmskydd, jag använder alla mina problem. Min 28 grader för åt vinkel, riktigt nära glas. Min mamma ligger mig, min flickvän ligger. Okej, så jag fick tillbaka min mamma, jag fick tillbaka min flickvän. Och jag är inte med i Biggest Loser längre! Let's go! Okej, så du ser det. Vårt skärmskydd löste allt på den tiden. Nu ska vi se. Vi tar... Jag tror vi kan ta två till videos här. Okej, jag vill ta de roligaste videorna vi har. Men jag vill fortfarande ta de äldsta. Okej. Jag vet vad vi gör. Vi tar den här videon. Den här är bra. Okej, så hon skriver med sin bästa vän. BSF, jag vet inte vad det står för. Bästa vän. Best friend, kanske. Okej, så de ser vad hon skriver. Nej. Har hon ens vänner? Oh my god. De tror att hon inte har vänner. Vad fan kollar du på? Fan vad pinsamt. Oh my god. Har du sett vad jag kollat på? Ja. Nej, de såg vad hon kollade på och det är jättepinsamt. Hur ska hon lösa det här? Jag tror vårt skärmskydd kommer hjälpa henne. Fick UFs skärmskydd och det 28 grader dolda vinkeln. Slipper du allt det här olika? Exakt. Okej, jag tror hon får ett skärmskydd här i posten. Okej, hon tar skärmskyddet. Hon sätter på det på sin mobiltelefon. Va? Vad fan? Och nu kan de inte se någonting! Så nu kan de inte... Exakt, nu kan hon hålla sitt privat med Periks skärmskydd. Så, nu kan de inte göra narven längre, för de kan inte se vad hon kollar på. Privata privat och köp Perik UFs skärmskydd. Okej, det är faktiskt kul, för när vi spelade in där, jag vet inte varför det var så svårt för den här tjejen att säga det, men vi behövde ta om det typ 20 gånger. Jag tror vi kan kolla på bloopers, alltså det var helt sinnessjukt. Okej, vi ska se här. Var är bloopers? Okej, bloopers. Så, när vi spelade in med den här tjejen, hon skulle säga den här sista grejen så här, håll ditt privat med Perik UFs skärmskydd. Det var allt hon skulle säga, men vi behövde filma in det 20 gånger, för det, jag vet inte var det var, men hon kunde bara inte säga det, hon började garva direkt.
Okej. Håll ditt privat och köp rik ut. Ni ser. Vad fan, det var där. Och kolla, det här hände inte en gång, det här hände 20 gånger. Köp rik ut. Så det var så här, alltså helt ärligt, folk började bli så här, vi var ju typ 4 människor som skulle spela in den här videon. Och då var det så här, alltså jag svär, vi blev superrapp på henne. Förlåt om du kollar på den här videon, men det var ganska jobbigt. Det var därför. Rackans bananer. Alltså är så att jag har ett roligt skratt. Jag tycker att det är ett roligt skratt. Okej, kolla på den här sista. Den här är en jag tycker den här var rolig. Okej, så bara lite konstigt. Vi försökte filma in en grej. Jag skulle säga någonting och jag tror jag hade problem att säga det. Och sen pratade Emil i bakgrunden, så då hände det här. Hej, Emil om käften. Får jag säga en grej? Nej. Alltså det är kul. Så jag sa Emil om käften, vilket är väldigt taskigt av mig. Jag vet inte varför jag sa det, men jag var väldigt taskig. Och sen säger Emil, får jag bara säga en grej? Och jag bara, nej. Okej, det var faktiskt kul. Emil om käften. Får jag bara säga en grej? Nej. Oh my god, det är en till grabb som säger i bakgrunden också. Emil om käften. Får jag bara säga en grej? Nej. Det var 2 personer, det var inte bara jag, det var en till grabb som sa i bakgrunden. Okej, men det var allt för idag. Jag har faktiskt ännu mer videos som jag vill visa för er. Som är lite nyare, men ändå... Här är en sneak peek. Vilken fin dag idag. Ska vi gå och bada eller? Nej, jag hatar mitt liv. Jag hatar dig och jag hatar den där söta katten. Okej, det där är en sneak peek. Men om ni vill se mer av de här, om ni vill se mer av mina gamla TikToks, så ge den här videon 200 likes, så gör vi det. Och glöm inte att prenumerera. Love säger hejdå!